Vi är två bröder som älskar att vara ute i naturen. Friluftsentusiaster till grunden kan man säga. Vi har alltid växt upp väldigt äventyrligt. Våra föräldrar tog med oss när vi var ute och små på världsresor där vi bodde i massa olika länder. Så från bungalows i Fiji till tält i Belgien och husvagnar i Nederländerna till små stugor lite här och var i Sverige. Så vi har själva på senare tid alltid gått på olika vandringar, bott i tältkåta i 8 månader. Ja precis, vi har anordnat bushcraft-kurser. Någon av er kanske kommer ihåg vår lilla serie vi gjorde åt Outnot sist som heter Bushcraft Brothers. Ja. Lämna en kommentar om du har sett den. 4-5 år sedan. Och nu är den kommande tiden så kommer vi ta er med ut på alla möjliga olika äventyr egentligen. Vi älskar att laga mat över öppen eld och då har jag som tur är min fantastiska kock till bror här med mig. Eller paddla, vandra, ja, kampa. Allt vi kan hitta på. Inte minst sätta lite kopp kaffe vid ett vindskydd. Ja, man kan inte prata med mig innan jag har fått mitt kaffe på morgonen kan jag säga. Så vi vill egentligen bara välkomna er hit till oss, till våra små äventyr. Så vi säger skål med vårt kaffe här i handen för nya kul äventyr.